kyckling av det här direkt eller? Så min lilla vän. Vi ska bo här nu. Ja. I alla fall. Vi ska inte komma och mixa. Nej. De är ju någon annanstans. Ja, ja. Ja, de kommer ju ikväll hit klart. Ja, kanske inte ikväll. Kanske inte blir från på tinget. Nej, just det. Ja, det kan jag på tinget också. Vet vi ingenting innan tinget så är det ju en surprise på gång. Okej, för fan inte komma hit. Trött på att bli fler. Praktikan var inte där, deras sängar var borta. Alltså, är de på väg? De är, jag tror de är på torpet, ja. Att de har flyttat någon annanstans, ja. Liksom. Eftersom att de inte hade bondepraktikan där så är de någon annanstans. Ja. Nej, men det här var sjukt. Det här var lätt.